Okej, hyvää aamupäivää. Riktigt god förmiddag alla värderade åhörare, barn och vuxna. Och välkomna till statsrådets corona-info som den här fredag morgonen är riktat till barn. Det är historiskt det här, för det här är första gången vi har en information till barn i historien. Så har vi också en videolänk till de som ska intervjua. Och så har vi också en tolk, teckenspråkstolk som har teckenspråk som modersmål. Så det här är ett bra sätt för oss att börja på. Vi samarbetar här med flera olika. Och förutom YouTube-kanalen så kan man följa med oss också på mediernas webbplats. Yle 1 och Radio Suomi. Och så är det simultantolkning på svenska i Yle Arenan. Jag är lite spänd, men statsministern, varsågod. Riktigt god förmiddag på er alla där hemma, både barn och vuxna. I Finland lever vi nu väldigt speciella tider. Coronaviruset och att skydda oss mot det har förändrat vårt liv och vår vardag. Det gäller för oss alla. Många av dem som blir sjuka i det här coronaviruset får en mild sjukdom och de som insjuknar får vård och hjälp. Men regeringen har ändå varit tvungen att göra stora beslut som påverkar människornas liv. Och vi vill skydda sådana människor som kan drabbas allvarligt av den här sjukdomen, till exempel äldre finländare. Vissa av dem behöver också sjukhusvård. Många människor som läkare, sjukskötare och forskare jobbar dagligen jättehårt för att försäkra att vi alla ska få vara trygga. Jag litar väldigt mycket på deras kunskaper. Var och en av oss kan också bidra till att hindra det här coronaviruset från att smitta. Det är viktigt att man kommer ihåg att tvätta händerna ordentligt med tvål och vatten. Och att vara hemma mycket. Varje vecka och varje dag lär vi oss nytt och mer om coronaviruset och hur man kan skydda sig mot det. Och på den kunskap vi har så fattar vi våra beslut. Dagarna för oss är ibland långa. Vi har många möten och många diskussioner. Min uppgift som statsminister är att leda regeringen som ansvarar för de här besluten och som tar alla de här besluten. Och för att vi ska kunna fatta bra beslut så lyssnar vi på experter och diskuterar också om vilka beslut som skyddar finländarna på bästa sätt. När jag inte arbetar så är jag tillsammans hemma med min egen familj. Jag har en dotter, Emma, som förstås behöver sina egna och som saknar sina egna kompisar från dagis. Hon saknar också sina mor- och farföräldrar som vi nu har distanskontakt med. Vi ringer videosamtal med dem. Många av er har säkert också haft digital kontakt, alltså videosamtal eller ringt med vanlig telefon till era vänner eller era mor- och farföräldrar eller bekanta eller andra nära och kära som man tyvärr inte kan träffa nu, så som man träffas normalt. Nu när det är vår och solen också värmer som tur är, så kan det ändå vara svårt att förstå varför man inte kan gå ut och leka med kompisarna. Också många hobbyer saknar man. Men det är ändå väldigt viktigt att man nu orkar stanna hemma med familjen. Och det är klart att man också kan gå ut och att man kan leka och spela där ute också. Men det är ändå viktigt att man håller lite avstånd fysiskt från kompisar och andra. Men det är klart att man kan ha kontakt till exempel genom att ringa. Och så är det många som vill tillbaka till skolan. Jag vill tacka er alla för att ni varit så flitiga och orkat jobba med era läxor också hemma. Ni får vara stolta över hur bra ni har orkat under de här svåra tiderna. Nästa vecka är det Valborg och 1 maj. Och många har frågat om man kan gå ut på picknick då.
Men i år ska vi ha en lite annorlunda första maj tillsammans. Nu ska vi ännu orka stanna hemma. Men som tur är så kan man ju kanske också ha mycket roligt hemma. Eller på gården där hemma. Om vi nu står ut och håller fast vid de här begränsningarna som vi nu har, så kommer vi också att kunna slippa de här begränsningarna en vacker dag. Det kommer ännu den dagen när livet blir normalt igen. Och det väntar vi förstås alla på, både vi här i regeringen och alla ni där hemma. Vi ska tillsammans uppmuntra varandra och hjälpa varandra att orka igenom den här svåra tiden. Tack, statsminister Sanna Marin. Och nu har vi undervisningsminister Li Andersson. Tack och god förmiddag på er alla. Väldigt trevligt att alla ni är där med och följer med det här infot. Jag är undervisningsminister och det betyder det att min uppgift och mitt arbete i regeringen är att se till att på våra daghem i Finland, i alla skolor, lågstadieskolor, högstadieskolor, yrkesskolor, gymnasieskolor och så vidare, att alla ska ha bra och möjlighet att lära sig. Och den här uppgiften har jag också nu under den här våren, trots corona. Och trots att viruset har förändrat vår vardag väldigt mycket här i Finland. För tillfället är det så att majoriteten, största delen av våra barn, går i skola hemifrån. Om man går på ettan, tvåan eller trean har man också haft möjlighet att gå till skolan eller till daghemmet om man har behövt det. Men största delen av barnen stannar hemma och jobbar hemifrån. Vi i regeringen beslutade att det här är det bästa sättet att se till att det här corona inte sprider sig allt för mycket i Finland, i vårt samhälle, att vi alla ska ha det bra och att vi alla ska hålla oss friska. Så att vi alla, oberoende av hur unga eller gamla vi är, ska försöka träffa andra människor så lite som möjligt. Och därför tänkte vi att det är kanske bäst att också, vad gäller skolorna, så ska man gå i skola hemifrån. Ja, hur har den här våren gått då? Jag har fått många meddelanden från barn och unga. Och det är klart att det att man går i skola hemifrån innebär att alla har fått ta ganska mycket ansvar för sina läxor. Mer kanske än normalt. Man ska se till att man gör läxorna i tid och att man gör allting och att man tar del i Teams-möte eller annat möte, videomöte som läraren har ordnat. Många har också berättat att det är tråkigt när man inte kan träffa sina kompisar, när man inte kan gå på hobbyer. Men glädjande många har också sagt att de saknar skola och saknar sin egen lärare. För många har det här också inneburit att man har haft mera tid med sin egen mamma och pappa. Man har kanske gjort saker där hemma som man vanligtvis inte har haft tid med. Och många har kanske hittat helt nya sidor i sig själv som elev och kanske lärt sig på vilka olika sätt man kan ordna undervisning, ordna skola och läsa läxor. Och jag vet att ganska många just nu funderar på när får man gå tillbaka till skolan igen. Och alla de beslut som vi gör i regeringen och som gäller just skola, så gör vi på basis av den information som experterna säger. Det vill säga att vi lyssnar på vad läkarna säger, forskarna säger om corona. Och sen fattar vi beslut. Och alla går tillbaka till skolan då när det är tryggt för alla elever och alla lärare. Och vi hoppas att vi får mer information från de här experterna nästa vecka så att vi före första maj, före vappen, kan berätta
om det är möjligt att ännu i vår gå tillbaka till skolan. Det är också möjligt att man går tillbaka till skolan gradvis. Och det betyder att en del av eleverna kan gå till skolan lite tidigare än vissa andra. Men i alla fall så är det viktigt att vi alla kommer ihåg att vi tvättar våra händer flitigt, ofta och flitigt. Och vi ska också komma ihåg att vi håller avstånd till andra människor, oberoende av om det är en kompis eller någon kanske lite äldre person. Regeringen och jag som undervisningsminister vill säga att vi i regeringen förstår riktigt bra att många saknar sina kompisar, saknar sina vänner och hobbyer. Men vi är också jättestolta över er. Vi är så stolta över hur bra ni har klarat er och hur bra ni har orkat den här konstiga våren. Tack. Tack till undervisningsminister Li Andersson. Nu ska vi ännu höra forsknings- och kulturminister Hanna Kosonen. Hej på er alla. Jag är forsknings- och kulturminister, så jag ansvarar för forskning och högskolefrågor. Så det innebär alltså studier i högskolor som kommer efter yrkesutbildning och gymnasium. Så är jag också ansvarig för idrottsfrågor. Till exempel så behandlar vi på ministeriet frågor om understöd till idrottsföreningar. Och också många frågor som gäller ungdomar och kyrkliga frågor. Vi funderar till exempel på sånt, hur det kan bli trevligare att gå till biblioteket till exempel. I mitt arbete ingår mycket möten och att fatta beslut om frågor på ministeriet. Men det är på det sättet ett fint yrke att vi får många trevliga stunder. För i mitt arbete ingår mycket att bekanta sig med teater och musik och museer. Ministrar har också ganska ofta såna här internationella uppgifter. Så vi träffar ministrar från andra länder. Vi besöker Bryssel ofta. Och nu borde jag egentligen vara i Sydafrika. Men det kan jag inte vara på grund av coronasituationen nu. Så att coronaviruset påverkar vårt arbete också ganska mycket. För nu jobbar vi ofta hemifrån eller från ett eget arbetsrum i ministeriet. Och sitter inte så mycket tillsammans i mötesrummen. Där hemma har jag två flickor som går i skolan. Och med dem har jag också sett den här skolvardagen. Och fått vara lite med och hjälpa dem i skolgången. Sen när det gäller hobbyer så ordnas dem. Det är ju på ett lite annat sätt än tidigare och många av er saknar säkert era hobbyer. Man kan inte gå på samma sätt på sina hobbyer och inte heller träffa sina vänner på samma sätt som tidigare. Och Li Andersson sa nyss att nu ska vi hålla avstånd. Men det är förstås ändå möjligt att ha hobbyer också på distans. Och så kan man ju röra sig där ute också mycket nu när våren är på ingång och det är soligt och varmt där ute. Och kompisarna kan man ha kontakt med på många olika sätt. För vänskap är ju viktigt och det ska man hålla fast vid. Det här viruset kan smitta om man nyser eller om man har smutsiga händer. Och därför är det viktigt att man tvättar sina händer. Och om man behöver nysa så ska man försöka nysa i armvecket eller hellre då kanske i en näsduk. Säkert många av er som är oroliga och kanske rädda för det här. Men det är normalt och det lönar sig att ställa frågor till äldre människor eller till kompisar om det här. Ni har säkert också funderat på det här att livet är annorlunda nu. Det kan hända att någon semesterresa inte blir av och så är ni ledsna för det. Eller tycker inte det är så trevligt när man ska vara på ett annat sätt än tidigare. Och kanske föräldrarna också är lite annorlunda just nu. Men det är väldigt viktigt att vi delar de här orosmomenten med varandra. Och att vi kan prata med varandra. Och så finns det också olika sätt att göra det. Det finns också chattar. Till exempel Mannerheims barnskyddsförbund har en chatt där man kan skriva om sina bekymmer. Och för min egen del vill jag berätta att det kan bli tråkigt där hemma ibland. Men
Egentligen så är det bra att ibland ha det tråkigt. För sen när allt blir normalt igen så känns det så mycket roligare. Så nu ska vi försöka hålla avstånd från varandra och stanna hemma. Om vi gör det så kommer vi snabbare ut i det här normala livet och slipper de här begränsningarna som vi har. Och det kan jag ännu säga, allt som är roligt är inte förbjudet. Det är fint väder, man kan springa, klättra, cykla där ute. Och i Finland har vi fina skogar där man kan göra allt möjligt. Jag vill önska er energi med studierna och att ni håller kontakt med varann. Tack, forsknings- och kulturminister Hanna Kosonen. Och nu är vi jättespända på att höra hurdana frågor barn har. Och precis som på alla andra infomöten som vi har haft så har vi möjlighet för frågor den här gången också. Vi har barn från 7 till 12 år som kommer att ställa dem. Och de ställs via den här videolänken, videoförbindelsen. Jag kommer att dela ut de här talturerna. Och kom ihåg att ni trycker på mikrofonen innan ni ställer frågan. Först ute är Emma. Emma, jag öppnar din mikrofon. Varsågod. När får man gå till skolan? Det är min första fråga. Ja, det här är faktiskt en fråga som vi alla går och funderar på. Regeringen lyssnar på experterna, vad experterna säger. När är det tryggt att gå till skolan igen, både för eleverna och lärarna? Och förhoppningsvis, så nästa vecka kan vi berätta mera om det här. Om till exempel en del av eleverna kan gå till skolan redan i vår. Det är inte säkert, men nästa vecka kan vi berätta mera. Är det kanske så att en del går till skolan eller stannar alla hemma till slutet av våren? Vad gäller hösten så då ser det bättre ut. Då går alla säkert tillbaka till skolan igen. Tack Emma. Nu kan du ställa en fråga till. Varsågod. Kommer vi att ha någon vårfest och hur ska betygen delas ut? Ja, vårfest i skolan, det rekommenderas inte just nu, för det är lite samma problem med alla fester. Alltså det att det inte borde vara så många människor på ett ställe åt gången nu. Och om man har möjlighet att göra så att en del elever får komma tillbaka till skolan ännu i vår, så då kan man dela ut betygen i den egna klassen. Så att läraren delar ut dem. Men då måste man vara inom den egna klassen när man delar ut betygen. Men om det inte blir någon mer skola i vår, så då har jag förstått att många skolor har bestämt att de skickar hem betygen per post till alla elever. Och så kan man ordna vårfesten där hemma kanske, till exempel med sina föräldrar. Eller om det är möjligt så kanske man kan ha en videolänk till sina egna klasskamrater. Tack. Sen har vi Iris. Iris, jag öppnar din mikrofon. Iris, har vi dig där? Vi väntar ett tag så att vi får Iris med på bilden. Iris, har vi dig där? Är läget bra i Finland? Tack Iris, det var hennes första fråga. Är situationen bra i Finland? Tack för frågan Iris. Om vi jämför situationen i Finland med många andra länder så kan vi säga att jo, läget är helt bra i Finland. Corona har inte spridit sig så kraftigt i Finland, men det finns ändå corona i Finland. Och därför är det otroligt viktigt att vi alla i våra liv, i vår vardag, håller kontakt med video eller med telefon eller med dator med sina släktingar och vänner. Och att man inte träffar folk fysiskt
de här människorna som är nära och kära. Men som svar på frågan så kan jag säga att ja, situationen är bra i Finland, men regeringen följer upp det hela tiden och sen fattar vi beslut utifrån det. Och vi fattar våra beslut därför att vi vill skydda varenda en från den här sjukdomen. Tack. Och Iris kan öppna sin mikrofon så får hon ställa en fråga till. Kommer vi att få en medicin mot corona och när? Ja, det var en krånglig fråga. Kanske forsknings- och kulturministern kan svara på det. Man utvecklar ett vaccin hela tiden, det håller man på med. Och det här är en mycket viktig fråga som du ställde. För vi funderar också på när vaccinet ska bli klart. Också i Finland och på många andra ställen i världen försöker man utveckla ett vaccin som skulle kunna fungera. Och nu har man förutspått att det skulle kunna finnas ett vaccin från början av nästa år eller kanske om ett år. Så vi måste nog vänta ganska länge än. Men sen om vi alla kan bli vaccinerade så då skulle det vara så mycket lättare för oss alla. Jag tycker minister Kosonen svarade riktigt bra på den här frågan. Och sen har vi Valdemar. Valdemar, jag öppnar din mikrofon här. Är du, Valdemar, med oss? Har du mikrofonen på, Valdemar? Kan en del av lektionerna hållas på distans också efter corona? Ja, efter corona så återgår vi tillbaka till det normala igen. Då när det är möjligt så ska alla gå till skolan på samma sätt som vi gjorde innan den här coronakrisen. Men det är klart att vi har säkert lärt oss väldigt mycket nu av undervisningen och på vilket sätt man kan ordna undervisningen. Vi har aldrig tidigare haft den här typen av skolundervisning som vi har haft nu i vår. Och det här ger oss säkert nyttig information. Vad som har funkat bra och vad som har funkat kanske mindre bra. Och i framtiden så kan vi kanske utnyttja de här erfarenheterna. Men som huvudregel skulle jag ändå säga att när vi går tillbaka till skolan så gör vi det helt konkret allihopa. Tack Valdemar. Du hade en fråga till, en annan viktig fråga. Nu får du ställa den. Är det schysst att somliga får sova längre på morgonen än andra när vi har distansskola? No, den här kan säkert alla ministrar svara på. Är det schysst? Är det rättvist? No, om jag börjar. Inte är det riktigt rättvist att andra får sova längre än andra. Att somliga skola börjar tidigare. Jag tycker också ibland att det är orättvist när man ska vakna jättetidigt för att gå på möte. Men det är vårt arbete. Vårt arbete är att fatta beslut och ert arbete är att gå i skola och lära er. Även om det är på distans just nu. Ja, var och en går ju framåt i distansundervisningen i den takt som den egna läraren säger och läraren gör upp sin läsordning för dagen. Och kan påverka vilken tid man börjar. Men jag är ganska säker på att alla turvis måste vakna ganska tidigt nu när det är distansskola. Jag skulle bli överraskad om någon alltid får sova längre än de andra. Så i det långa loppet jämnar det säkert ut sig så att var och en turvis måste vakna tidigt. Nu när vi har distansskola så sparar vi ju in på skolskjutsen. Och ni behöver inte alla resa till skolorna. Så då får ni kanske alla sova lite längre än när ni ska till den vanliga skolan. Men om skolan börjar tidigare så kan man ju också sluta tidigare. Så då har ni mycket mera ledig tid på eftermiddagen och kvällen. Men jag förstår nog för morgonen är svåra för mig också ibland. Och sen har vi Ia. Har vi Ia med? Onks meillä Ia siellä? No niin, Ia tulee ihan just kuviin. Ia, varsågod. Hur länge tror ni att det tar tills coronan är slut och allt blir som vanligt? Okej.
Det är en jättebra fråga som Ia ställer, men den är också ganska svår att svara på därför för att corona finns inte bara i Finland utan det finns i så gott som på hela jorden i olika länder och därför så påverkar också situationen i olika länder det hur länge den här coronaepidemin pågår. Vi tror i regeringen nog att det kan vara att vi nu måste fundera på corona ganska länge ännu. Och de här reglerna som vi har fattat beslut om tillsammans om hur viktigt det är att man tvättar händerna och att man håller avstånd till andra människor och att man för tillfället inte träffar sin mommo och muffa eller fammo och faffa personligen utan att man kan få vinka fast från gården eller ringa ett videosamtal istället. Så de här reglerna tror vi nog att man ska hålla fast vid ganska länge ännu i Finland och ännu på hösten också så kommer vi att behöva hålla fast vid de reglerna. Tack. Jag sitter med i vårdsa Nootti. Och sen har vi Nootti med på tråden. Nootti, jag öppnar din mikrofon. Har vi Nootti med oss? När får jag och alla andra som till exempel spelar fotboll gå på fotbollsträning igen? Det är jätteviktigt att vi håller på med våra hobbyer via videolänk eller går ut och sparkar boll lite grann utan kompisar då. Men som sagt så lyssnar vi på de här experterna som vet mycket mer om den här sjukdomen. Och nästa vecka så funderar regeringen tillsammans på om det blir möjligt att börja spela fotboll. Till exempel i sommar, gå på fotbollsläger eller någonting annat. Jag hoppas själv att det blir möjligt så att man får träffa sin tränare och sina fotbollskompisar. Tack. Och du hade en fråga till, Nootti. Varsågod. Alltså, när får man träffa sina far- och morföräldrar och sådana som är lite äldre? Men jag kan svara på det här. Det är mycket möjligt att man inte kan träffa mommo, muffa, fammo och faffa på en tid. Men det är ändå viktigt att man ringer dem eller har en videokontakt med dem. Så att man faktiskt ändå håller kontakt med de närmaste och familjemedlemmarna. Men det finns en risk för att vi inte på en ganska lång tid kan träffa våra mommo och muffa eller fammo och faffa. Så det är inte nödvändigtvis möjligt för de här som är lite äldre, de hör till riskgruppen och det betyder att de kan bli lite svårare sjuka om de insjuknar i den här smittan och hamnar kanske på sjukhus och då är det lite allvarligare. Och även om det känns jättekrångligt och svårt för oss att hålla avstånd till de här äldre så är det allas vår uppgift att skydda dem nu. Och det betyder tyvärr att vi inte kan sitta i mor- och farföräldrarnas famn eller leka med dem. Och jag vet att min egen dotter också längtar efter sina mor- och farföräldrar. Men vi måste alla försöka stå ut med det här nu. Och sen har vi Emil. Emil, har vi med dig? Jag öppnar din mikrofon, nu får du ställa frågan. Och videon får vi fram också. Får man träffa kompisarna? Och hur i så fall? Tack för frågan, Emil. Man får träffa sina kompisar men på distans. Och det är någonting som vi verkligen rekommenderar. Så kom ihåg att ring upp dina kompisar, ta videosamtal och var i kontakt på det sättet med video och med olika appar. Ni är ju experter på såna mycket mer än jag. Men det är jätteviktigt att ni håller kontakt med era kompisar och att ni leker med dem på distans via video eller någonting annat. Men ännu är det inte rätt tid att träffa kompisar på riktigt, normalt, för att det här viruset
är ett smittsamt virus och det kan sprida sig genom att man nyser eller att man är i kontakt med en annan person som är smittad. Och det är många som bär på det här viruset utan att vi vet om det. Vi har inga symptom och därför kan det hända att vi i misstag så att säga sprider det vidare. Och därför är det viktigt också att när vi håller kontakt så håller vi det på distans. Tack. Emil hade en fråga till. Nu får du ställa den. Vad kan jag göra om jag är stressad eller rädd på grund av den här situationen? Ja, det här är en situation som vi alla är oroliga för och det är förståeligt och helt naturligt. Det är klart att när vi har en vardag som inte är sån som vi är vana med, så då orsakar det lite oro om vi blir bekymrade, både vi vuxna och barn. Och då är det väldigt viktigt att man talar om det, diskuterar det och håller kontakt med till exempel sina egna föräldrar eller släktingar. Och att man också håller kontakt med sin egen lärare och berättar för läraren kanske också om sina bekymmer. Det hjälper att tala och prata om det. Så om man är orolig eller rädd så ska man berätta det till någon annan. Antingen en förälder eller en lärare till exempel. Jag tror att en bra minnesregel för alla är att fast den här situationen är så speciell och annorlunda så betyder det inte att vi inte skulle få be om hjälp, utan man får be om hjälp om man är rädd eller tycker att man vill prata med någon. Eller om man märker att man har svårt att klara av de skoluppgifter som man borde göra där hemma. Man kan prata med sina egna föräldrar och med sin lärare, för läraren finns ju hela tiden där på distans och kan stöda. Och dessutom så finns det också olika chatttjänster, till exempel för unga. Och via dem kan man också ta kontakt med en trygg vuxen. Och ännu har vi Aron med. Aron är den sista frågeställaren. Sista journalisten där ute. Här har vi Aron med. Ja. En fråga. Får man ens på sommaren resa i Finland eller utomlands? Får man gå på Tivoli eller till nöjesparken eller gå och simma? Det här är en jättebra fråga. Regeringen lyssnar på experter och fattar beslut om kanske nya begränsningar. Och för tillfället, just nu, är det inte en bra idé att åka utomlands. Så det är egentligen inte ens möjligt. Vi har inga flygplan som skulle flyga till andra länder på samma sätt som normalt. Också i Finland är det viktigt att man inte reser på sin fritid inom landet. Men förstås så tittar vi på situationen hela tiden och hur det utvecklas. Och om det är möjligt så berättar vi sen när det blir möjligt igen att resa. Till exempel till sommarstugan eller gå och resa och hälsa på sina vänner. Men ännu är det inte rätt tid för det. Men vi berättar så fort vi vet mer om det. Tills vidare så ska man inte resa i onödan. Och jag tror att vår forsknings- och kulturminister kan svara på frågan om Tivoli och nöjesparker. Det här är en ganska knepig fråga. Ja, de här utelekplatserna är öppna, men där är det också viktigt att komma ihåg det här säkerhetsavståndet, det vill säga några meters avstånd till sina kompisar. Och alltid när man går dit och kommer tillbaka så ska man tvätta sina händer riktigt noga. Men vad gäller simning så det vet vi inte riktigt ännu om, men vi försöker nu så fort som möjligt inom ett par veckor få mer information om det och sen kommer vi att berätta om det, hur man ska göra med simningen. Detsamma gäller också nöjesparker. Det är också en sak som vi måste få mera information om. Så att just nu är det så att vi lyssnar väldigt mycket på olika experter som vet mera. Och sen
så fattar vi våra beslut så att alla ska ha det så bra som möjligt. Vad säger minister Kosonen om man simmar i havet? Är det okej? Nu måste jag avslöja att jag har också själv gjort det. Jag simmar hela tiden i en sjö. Men där ska man också komma ihåg säkerhetsavståndet till andra. Men vad gäller simstränder och sådana ställen så det kommer vi att berätta mera om sen när vi vet mera. Det kan ju hända att om det är sommar och fint väder och varmt så kan det finnas mycket folk där på stränderna. Och Aron får nu ställa den sista frågan för idag. Varsågod. Vad kan jag göra för Finland? Det här var en så bra fråga så den vill säkert alla svara på. Ja, man kan göra mycket för Finland. Barnens och ungdomarnas viktigaste uppgift är att orka fortsätta med distansstudierna och själva se till att man också under den här tiden lär sig, även om skolan inte är som den brukar. Och så är det också viktigt att man håller kontakt med släktingar, vänner och nära och kära. Jag tror att många mor- och farföräldrar och andra nära och kära blir glada om man ringer dem och frågar hur de mår och berättar lite vad man har gjort. Så att vi kan alla hjälpa i den här situationen genom att hålla kontakt med andra på distans. Och jag vet att många mor- och farföräldrar väntar på samtal. Så det är viktigt att vi håller kontakt och berättar hur vi har det. Och kanske också om våra bekymmer men också om glädjeämnen. Jag vill svara så att ni gör redan jättemycket. Och vi vet att det här med distansskola inte har varit världens lättaste sak för alla. För det kräver ju att man tar själv så mycket mer ansvar än normalt. Och man ska se till att man får läxorna gjorda även om man inte har klasskamrater eller studiekompisar. Eller någon lärare där bredvid som stöd. Så er allra viktigaste uppgift är att koncentrera er på era egna läxor och studier. Men en annan sak som man kan göra och som jag tycker är jätteviktigt. Att man också kommer ihåg att ta hand om sina kompisar. Inte bara mor- och farföräldrar. Om man märker att det finns någon klasskompis som man inte har talat med på länge. Eller om någon verkar lite nedstämd och ledsen. Och som inte har varit lika aktivt med i distansskolan. Så kanske man kan ta kontakt och fråga om allt är bra. Och fråga om man kan hjälpa och stödja på något sätt. Vi kan också glädja varandra. Och det har vi också lyckats med. När det gäller att följa de här begränsningarna. Det har finländarna varit jättebra med. Och ni barn har gjort en stor del av det genom att gå i distansskola. Men det här som både Sanna och Li sa det, att man kan glädja varandra är viktigt. Att man skickar ett litet meddelande eller ringer till mor- och farföräldrar och andra bekanta. Kanske skickar en liten överraskning. Så att glädje och överraskningar, det behöver alla finländare just nu. Det här var en jättefin fråga av dig. Tack till Sanna, Hanna och Li för svaren och fina frågor av Emma, Iris, Valdemar, Nuutti, Emil och Aaron. Och tack till Lasten Uutiset, Apu Juniori och Yle för samarbetet. Och som vanligt så kan man om en stund hitta den här infon på YouTube och Twitter och Facebook och Instagram. Där finns det lite utdrag från de här frågorna och svaren. Och tack till teckenspråkstolkarna än en gång. Tack.